Det blir Haksabanovic istället. Andreas Bengtsson utmanar mot Linus Fridolf. Bra gjort av Bengtsson. Och här kommer tvåan. Det är Fredrik Olsson. Lysande anfall av Halmstad. Ja, verkligen en lysande, ett lysande anfall och en lysande individuell prestation igen av Bengtsson. Fredrik Olsson påpassar bort till stolpen, men Bengtssons rush här på kanterna. Alltså, det är riktigt fint med bollen. Ja, det är riktigt tunnel, läckert. Fint tunnel här på Fridolf. Och titta på inlägget sen då. Det är perfekt, det är bara att styra in för Fredrik Olsson. Verkligen, då ska man väl ställa sig frågan på vad Blomqvist, Alexander Blomqvist gör för val. Jag vet inte om vi ser det på reprisen. Klart att den första ytan vill man gärna att första mittback ska ta bort, men som Alexander Blomqvist gör, släpper en kille och försöker chansa på att han ska spela till en annan spelare. Det gör att Fredrik Olsson blir helt ensam.